Hej och välkommen till en ny vlogg. Och idag så ska jag prata om lite saker, visa lite saker och svara på lite saker. Så jag har nu laddat upp dagligen i över en vecka och det går faktiskt väldigt bra och jag är jättenöjd. Och jag har sett flera kommentarer om att de verkligen uppskattar att det kommer ut dagliga videor. Det var väldigt länge sedan som jag faktiskt lyckades ladda upp dagligen i över en vecka. Jag tror det var runt 1,5 år sedan jag faktiskt laddade upp dagligen i över en vecka. Eller lite mer än en vecka. Så jag är nöjd och det går bra och jag är väldigt glad. Så jag vill bara nämna det. Så för några veckor sedan så var jag på Liseberg med Simon, Isak, Sigge och Volle, som ni kanske vet ifrån den vloggen jag laddade upp. Vi spelade inte in något på Liseberg, men jag ska visa lite saker jag vann. Så här kan vi ta den första. En M&M stjärnvinst. En kexchoklad stjärnvinst. Och sen vann jag också en Marabou mjölkchoklad stjärnvinst. Så jag vann alltså 3 stjärnvinster på Liseberg. Och jag tror inte jag spenderade mer än typ 300 kronor på dessa jul. Så det är ju ganska bra. Och dessa M&M's är seriöst det godaste jag någonsin har ätit. Denna videon är inte sponsrad, men på riktigt, sponsra mig, snälla. Jag älskar det. Det här är det godaste som finns. Fett gott. Nu kommer jag sitta och äta M&M hela videon. Jag tror inte jag sa det, att jag gav den där Marabou mjölkchokladen stjärnvinsten till Simon och Volle, för de vann ingenting. Så det tyckte jag var fett snällt. Så detta är ju faktiskt en Q&A, så jag tänker svara på lite frågor nu som jag har letat upp. Okej, första frågan. Vad skulle du välja att ta bort av julafton eller din födelsedag? Jag vet inte hur man skulle ta bort en födelsedag, men jag antar att du menar att man inte firar den. Och i så fall skulle jag välja min födelsedag, för att julafton är så, bara så mycket mysigare med julgranar, julklappar och sånt där. En födelsedag är bara liksom typ, ja, det är din dag, inte allas dag. Och julafton är typ allas dag. Så jag skulle ta bort min födelsedag. Okej, här kommer en väldigt konstig fråga som jag faktiskt får ganska många utav. Bor du ensam? Jag bor inte ensam, jag är 15 år gammal. Jag bor inte ensam. Jag bor med min pappa, mina föräldrar är skilda och jag har inte bott hos min mamma nu på över 2 år. Men jag träffar henne fortfarande väldigt mycket. Men liksom, varför frågar så många om jag bor ensam? Självklart bor jag inte ensam. Snälla någon. Här är en bra fråga. Heter du Rickard? Jep. Jag heter Rickard. Ni har blivit lurade. Jag heter inte Emil. Jag har alltid hetat Rickard. Från och med nu kan ni kalla mig Rickard. Vad är det här för fråga? Vad har du gjort på högerarmen? What the fuck? Vad vill du? Va? Vad är det här? Kan inte du börja spela CSGO igen, snälla? Så här är det. Jag spelar just nu massor med CSGO dagligen oftast. Men anledningen till att jag inte spelar in eller laddar upp det är för det första att jag av någon anledning droppar under 200 fps när jag spelar in CS. Och för ni som inte vet så behöver man helst över 300 fps för att spela i 144 hertz. Annars så känns det typ hackigt även fast man ligger på typ 200-250 fps. Och sen den andra anledningen är för att jag inte riktigt har någon lust att spela in det. Det är väldigt sällan jag bara, nej nu jädrar ska jag spela in CSGO. Oftast för att jag inte riktigt känner alla jag spelar med tillräckligt mycket för att faktiskt spela in med dem. Men sen också för att jag spelar mycket bättre när jag inte spelar in. Men någon gång kommer det säkert komma CSGO på min kanal igen. Vad heter du på Instagram? Jag heter xvis_ig på Instagram. Det finns alltid en länk i beskrivningen av mina videor. Så gå jättegärna och följ mig där. Grattis till 70 000 subs. Blir det någon special? Jag kommer nog inte göra någon specialvideo för just 70 000 prenumeranter. Men den 16 augusti är det min 4-årsjubileum på YouTube. För att den 16 augusti för 4 år sedan så laddade jag upp min första YouTube-video på min kanal Xvis. Och för det kommer det komma en specialvideo på just den 16 augusti. Så se fram emot det. Jag kommer inte säga vad det är för att det är ganska hemligt. Men ni kommer självklart få se vad det är då. Vilken fråga hatar du mest att få? Det finns ingen fråga jag verkligen hatar att få. Den enda frågan jag kan komma på är just, är du tillsammans med X person? Men det är inte så att jag hatar att få dem. Jag menar, jag förstår att folk är nyfikna. Jag borde svara på en frågan här och nu. Jag är singel, så jag är inte tillsammans med någon som var med i närkomvideon. Och jag var inte tillsammans med någon heller. Men jag vet inte, det finns ingen riktig fråga som jag verkligen hatar att få. Det kan ju vara liksom privata saker kanske. Alltså saker som typ vart du bor eller någonting sånt. Men jag hatar inte att få dem. Ja, i alla fall, nästa fråga. Här är någon som undrar, hur många datorer har du?
Okej, okay, så jag har 3 datorer, 2 laptops och en stationär. Så jag har den här datorn, det är en Asus ROG 501JV tror jag. Inget speciellt, använder den för att rendera lite grann, titta på livestreams och så vidare. Sen har jag också min skoldator, det är en MacBook Air 13 tum, tror jag. Den är inte så märkvärdig den heller. Och sen har jag min stationära dator, alltså speldatorn, men den kommer jag inte visa i denna videon, för den kommer i setup-videon. Hype! På tal om setup-videon, jag vet att jag kommer få frågor nu. Den kommer komma förhoppningsvis typ den 20 augusti. Kanske lite senare, beror på hur lång tid det tar att redigera den. Jag är lite osäker, men den kommer, jag lovar. Så, det är nog allt för denna videon. Tack för att ni tittade på den. Glöm inte att fråga frågor till nästa frågor och svar video om ni har någonting ni undrar. Så tack för att ni tittade på denna videon. Glöm inte att gilla videon. Så ses vi i nästa video. Hej då.